Spelen har du gjort? På morgonen gick vi upp med morgonen. Bara snill, bara fint. Alla är på den här fall. Något nytt? Alla är målade i gejse i det här. Vi sitter lagi från kanan. Alla är grej i morgon. Vi sitter på 2 days. Norge? Nej, det var från Sibu. Filippiner? Filippiner har gått i Norge. Ja, från Norge då.